Schlagerstudion nummer 3 eller 4. Ingen aning. Jag kommer inte ens så många dagar. Hur många dagar har vi varit här nu? 7. En vecka alltså? En vecka. Ha, kul. Vi har jobbat ganska mycket. Fast det kanske inte märks så mycket i bloggen. På olika sätt. Men vi jobbar så mycket vi kan. Och det är därför vi... Helt plötsligt när vi var på väg från arenan igår så upptäckte vi att vi har inte gjort någon Schlagerstudio. Vilket är så här skam och oförlåtligt. Så därför kommer vi göra en dubbelt så lång imorgon. Därför kommer vi bara prata nu genom hela genrepet som vi ska se om ungefär 7 minuter. Ja. Men vi kan prata lite om igår. Vi var lite samt om igår. Vi ville bara se, alltså jag var väldigt nöjd, eller vi var väldigt nöjda, för egentligen var det här, alltså alla våra favoriter gick vidare på olika sätt. Mm. Mina vänner här är väldigt missunnsamma för min skull, för att de tycker inte om mina låtar. Jag har inte haft en grej fram. De tycker inte om... Eller... Vi är inte så jätteför... Danmark tycker vi väl om? Jo, Danmark och Estland är vi på. Men Vitryssland är kanske Ryssland inte på. Faller inte riktigt. Men jag blev Men jag tycker om det härliga slimpopnumret. Jag ger det när jag fick vidare Holland och Belgien. Ja. Och jag tycker programmet var jättebra. Men det, och det är jag glad för att jag tycker att det är kul att... Jag tycker att det är kul för... Belgien skiter faktiskt, för jag tycker att den är rätt tråkig. Men Holland är jag faktiskt glad för. Och jag är så otroligt trött på att ni håller på hela tiden. Men han är så gullig och söt. Men han är ful faktiskt. Nej, det är han jo, inte. Jo, det är han. Nej, det är det tycker inte. Jag att han är. Men det har ingenting med saken att göra egentligen. Men jag är så trött på att han är så gullig. Men gullig hundvalp, man vill stoppa honom i fickan. Jag bara, nej. Men skitsamma. Vi är faktiskt glada med resultatet. Det går, det var inga jätteöverraskningar alls. Och nu kommer det dock en väldigt mycket mer svårtippad final. Även om jag höll på gnälla igår att det var svårt att tippa, så tippade vi ändå 8. Ja, det gjorde vi. Men det är ju ganska bra. Mm. Nu tycker jag det känns mycket, mycket svårare. Det finns några som jag skulle säga är djupt nära. Azerbaijan, självklart, de går vidare. Finns inte på kartan. Norge skulle förvåna mig extremt mycket om de inte går vidare också. De går vidare. Det är så här jättestora favoriter. Men sen finns det en så här ludd. Och sen så skulle jag säga Schweiz går aldrig vidare i hela helvetet. Jag tror att Israel får jättesvårt också. Bolagen känns jätteanonym här. Men sen finns det ju saker som är jättesvårt. Island tror vi ju på. Island tror vi kommer att gå vidare. För jag tror att de går vidare på samma kvot som Estland. Att det liksom är en sån här fin ballad och han sjunger bra. Och liksom det, men det kommer att gå vidare. De nordiska länderna tittar och röstar tror jag också. Esma och Makedonien har ju blivit en så här liten favorit här på plats i Malmö på något sätt. Frågan är hur det går för dem. Det finns väldigt lite länder från gamla Jugoslavien i den här delfinalen. Däremot så tror jag om de tar sig i final, vilket jag ju såklart hoppas, så kommer det finnas väldigt mycket jugoslavländer som röstar på dem där. För det finns ju, alla åkte ut och går. Så, nu handlar det inte bara om grannröstning såklart, men jag håller så många extra tummar för Esma så att jag imorgon sådär. Men vi såg ju lite av repet här innan, eller jag såg lite repet innan. Det skiljer sig inte sådär jättemycket från igår programmet. Det är ett dansnummer som är i början istället för i mellanakten. Det är Darren Agnes som är i mellanakten istället, och det har vi ju som svenskar sett ganska många. Det skiljer sig inte så mycket, det är egentligen två hits från varje. Och jag tycker att de gör, jag tycker att det är bra, jag tycker att det är kul att de kommer in. Jag tycker att det känns så här fräscht och en så här frisk vind. Min enda invändning är att jag tycker att det är lite för långt. Jag hade velat se lite mer så här. Lite snabbare. Agnes lite mer medley. Lite mer medley. Det är väldigt hela låtarna blir lite för långa. Vilket är en sån här parentes verkligen. Mm. Men jag tycker att det hade tjänat på att få lite mer driv i sig. Driv. Ja. Petra är fab som alltid. Hon är skitkul i den här Eurovision. När hon Eurovision bara, är ju när hon sprayar Kate Gullbrandsen så bara, jag orkar inte. Det är så kul. Det är så genialt. Bara. För Eurovision-fans är det där liksom saker som vi kommer att se om igen. 1000 gånger. Och det är så roliga klipp som Edvard de har valt också. Det är så här, Ja, det är bra. Och Sarah Dawn Finer tycker jag är skitkul också i så här. Ja, det tycker jag nästan det är väldigt roligt nu när hon åker fel och så där. På grund av Bonnie Tyler's turnaround på GPS. Det tycker jag är jätteroligt. Sen är det väldigt mycket, såg det ut i alla fall, som att det är väldigt mycket green room grejer den här gången. Och det ser inte vi på repen, för då sitter det någon studieman där och skriker. Det blir inte så mycket. Nej, precis. Men det är en liknande sändning. Lika bra som tidigare tycker jag. Och det här blir mer spännande. För jag tycker tuffare låtar. Det blir tuffare låtar. Mm. Och vi har fler favoriter här som vi vill ha vidare. Liksom. Och det blir högt och lågt också, som vi pratade om innan. Det är så här, Rumänien är ju vad det är. Rumänien är ju vad det är. Det är ju liksom, det är sådär som Eurovision är när det är så här märkligt som man inte förstår. Och Bulgarien är lite det också. Det är så här, vilken är Bulgarien? Det är ju trummorna och frillan, vet du det? Och det är den där Samo Championi. Och finska Krista, och du har ju väldigt mycket nordiska hoppare och Island. Finska Krista hoppas jag på. Här brinner regnbågsflaggan. Det gör den faktiskt. Den lesbiska kyssen är ju kvar. Ja. En stor smackande puls mot slutet. Krista, men jag är trött på att jaga en intervju med henne nu. Nu får du fan vara nog. Nu vill vi ha den där intervjun.
Det är inte hennes fel, men en presskvinna där, jag tycker inte om. Det är ungefär där vi landar. Vi återkommer imorgon. Det gör vi, va? Är det klart ja. Vad är det för dagar? Ja, vet du vad det här är? Nej. Det här är Gianluca Caramella, han är också med. Det är Malta. Det är små så här love hearts. Ge mig så, ja, varsågod. Love heart. Och det står någonting på så. Det står saker på dem. Är de spetsade med något? Nej, jag vet inte. You will know tomorrow. Som man brukar säga. Here we today. Det kan jag berätta nu ändå. Skriva lite långa sändningar. Alltså, Vitryssland är ju klart. Liksom, ja, jätteäckligt. Vi har fått hur mycket så grejer från Malta som helst idag. De kommer dela ut skivor och godis och grejer. Det har inte jag fått. Ja, men du var inte här. Du Ronja Didier på en båt idag, vilket var ganska kul. Men när jag tar alltid grejer till dig. Jag vill också. Ja, men du får ju nu. Med gamla karameller. Jag vill ha skivor. Men skivorna har du redan fått. Nej. Men du har fått skivorna i ditt fack. Okej okay, då. Däremot var Ukraina... Nej, det hörde jag inte. Jag kollade med. Nej, men inte nu, men du får ta in. Ukraina var här idag med en stor låda med grejer och delade ut. Det var så här armband, flaggor, skivan, t-shirts, bla bla. Alltså de bara ställde upp en stor låda här i pressrummet och folk bara kan... Alltså det var som en stor svärm med grejer liksom. Mm. Men då var man tvungen att ge dem sitt visitkort. Och det kände inte någon... Det har ju inte vi några. Nej, vi har ingen visitkort. Ja. Men jag kände inte få igenom det ändå. Så att jag fick bara en skiva. Om man gav någon visitkort fick man alla så här prylar, annars fick man bara en skiva. Men jag tycker det är väldigt roligt. Vi börjar om 1 och 4 sekunder, så nu säger vi hej då. Jag ska sätta på min... Ja, hej då!